grön flagg. Tommy, göm dig inne på inneplan nu. Inga störningar från hundarna här nu. Rött täcker Deacon Storm, blått HM Galliaris, vitt HM Elix, svart Hoover, gul Tarzan Boy och svartvitt. Hefaistion, titta på Hoover! Titta på Hoover! Därefter har vi HM Galliaris och så kommer Deacon Storm där bakom på tredje plats. På utsidan har vi JMs Helix i vitt täcke också. Nu nästan så han börjar tappa lite grann Hoover, men det blir Hoover! Före Galliaris. Men tredje platsen ska vi vänta på. Han var nere på knäna.